I begynnelsen var Eero den enda, han som i Arda kallas Ilúvatar. Och han formade först av allt Ainur, de heliga. Och han talade till dem och gav dem musikaliska teman. Och de sjöng för honom och han gladdes därvid. Och mycket länge fann han detta gott. Men allt eftersom temat utvecklades föddes i Melkors hjärta lusten att fläta in ting också ur egen fatabur. Ty med detta sökte han öka makten och härligheten i den stämma som tilldelats honom själv. Genast uppstod dissonanser omkring honom och några som sjöng i hans närhet blev motfällda och deras musik försvagades. Men en och annan började samstämma sin musik med hans istället för att följa sin ursprungliga tanke. Sålunda spred sig den disharmoni som Melkor åstadkommit än vidare. Och de melodier som tidigare hörts gick i kvav i ett hav av våldsamma klanger. All right. Jag heter Jonathan, här är Sebastian, det är Björn och vi, det ni just hörde var ett stycke ur Silmarillion som beskriver hur ondskan först uppstod i Midgård. Och tillsammans så arrangerar vi Simmermyne som är en uppföljare till Utumno förra året som ni kanske har hört talas om. Det var hemskt, vi tvingade folk att sova i en grusgrop och äta skulor, äta sina vänner. Och Simmermyne kommer vara betydligt trevligare än så. Även om det tar vid tematiskt på så sätt att det handlar om ondskan i Midgård. Ont och gott. På Utumno så spelade alla orker i Mordor. Och de var på så sätt fångna i en medfödd ondska. Medan Simmermyne handlar om de fria folken och valet mellan gott och ont. Det är på ytan ett ganska så traditionellt fantasy live. Väldigt mustigt fantasy. Nu ska Björn få berätta lite mer. Ja, på ytan handlar livet alltså om Rohirrims förfäder Eothiod och utspelar sig ungefär 500 år innan ringens krig. Det är alltså ungefär samtidigt som Gollum finner ringen. Eothiod har nu träffats för på det årliga midsommartinget där en ny ledare ska utses. Och man ska också berätta sagor. Och turen har kommit till sorgesagan, den om Thorin Thorambar, som också är en saga som har inspirerat till stora delar av livet. Nu är det till Sebastian. Tack. Simmermyne har plats för ungefär 60 deltagare och kommer att spelas i Moriaberg utanför Tumba den 6-9 juni. Vi kommer att använda oss av en del diskreta metatekniker på livet som skuggor och skebner och lite andra tekniker. Ni kan hinna se mer information på simmermyne.se och livet kostar 600 kronor. Tack för mig. Hoppas ni kommer.